Ja, Jasper Ljung, gratulerar till segern 3-1 mot Norrby. Ska vi be att få en liten kort matchanalys direkt efter matchen? Ja, vad ska man säga? Vi visste det skulle bli tufft att möta Norrby här på Borås Arena, som är ett väldigt passningsskickligt lag, gärna vill spela boll. Men vi försökte väl utnyttja det på bästa sätt, och det lyckades med i slutet på första halvlek, där vi kunde sno bollen högt upp i plan och ställa om på dem. Och till slut så gav det frukt, så vi gjorde ju två snabba innan paus där, och det var ju skönt. Har du kollat Norrby någon gång innan i år, så du vet riktigt hur Norrby spelade? Ja, jag har varit och kollat när de mötte ÖIS här på hemmaplan, och då spelade de en bra fotboll i 60 minuter ungefär. Så vi visste lite hur de vill spela fotboll. De bygger mycket av sitt spel Norrby på att Patrik Snygg och Daniel Eres på mitten får styra spelet. Mycket skickliga passningsspelare. Nu försvann Patrik Snygg andra halvlek på grund av en utvisning på Norrby-spelare. Hade det en avgörande effekt på matchen, tycker du? Nej, det tycker jag nog inte, utan det kändes som att vi hittade rätt i slutet på första halvlek och förstod väl att med en 2-1-ledning så är Norrby tvingade att satsa ännu mer framåt, och då visste vi att vi skulle få omställningslägen på dem, och är vi bara noggranna där så visste vi att vi skulle göra fler mål, och det gjorde vi. En spelare som var mycket bra i Trollhättan var Ali Mohammadian på mitten. Han tog ju bort mycket av Patriks och Daniel Eres spel. Var det lite grann av din tanke? Ja, som sagt, vi vet att de gärna vill spela in bollen centralt, och vi låg väl lite och väntade på det för att kunna sno bollen där. Några gånger misslyckades vi, men framförallt så lyckades vi då ett par gånger, och det blev lite matchavgörande. Framförallt är det ju 2-1 målet som vi lyckas vinna bollen högt centralt, och så ställer vi om på dem och sätter dit tvåan. Två fina spelare, dessutom Petit Zubi och Agon Bekiri, som tyvärr fick utgå på grund av skada. Agon är 18 år, Petit är inte så mycket äldre. Vad ser du för potential med de två spelarna? Nej, det är två offensiva kreatörer så att säga, och Petrit är ju med sin snabbhet svårfångad och gör ett väldigt fint nummer vid kvitteringen. Har gjort en hel del mål. Agon lever inte lika mycket på speed, men är ju bollskicklig och passningssäker, så det är två framtidsspelare. Ni var tippade i toppen av tabellen, har kanske startat lite dåligt, men de två sista matcherna här nu då mot ÖIS, 3-0 mot Norrby, 3-1, gör ju att ni är med i toppen i allra högsta grad. Nästa match, då möter ni? Då är det dags för Kristianstad, som är också med i toppgänget där. Så, och sen har vi Varberg efter det. Så nu möter vi de här lagen, och det är nu det visar lite vad vi ska ta vägen inför hösten. Så vi hoppas att kunna vara med uppe i toppen när det vänder till sommaren. Målsättningen när vi summerar tabellen i oktober, är ni på första plats? Ja, det hoppas vi verkligen. Vi tror att vi kan vara relativt starka över längre tid. Vi har ett vältränat gäng, en bra konkurrenssituation och förhållandevis lite skador just nu. Så peppa peppa, hoppas att det håller i sig. Då tackar vi Jasper Ljung för matchen och säger lycka till i fortsättningen, så ska vi komma till Trollhättan just och ta tillbaka de här 3 poängen. Tack för det, ni är välkomna, men poängen får vi snacka om. Ja, då har vi en kanske liten besviken spelare från Norrby, Patrik Snygg. Fick byta position i andra halvlek på grund av en utvisning på Claes Rubendahl. Var först och främst en liten kort analys av matchen, Patrik. Ja, vad ska man säga? Vi gör det vi har bestämt oss för, och det glömmer det som hänt i de tidigare matcherna. Vi har släppt väldigt enkla mål, och jag vet inte, jag hängt lite med huvudarna lite väl tidigt tycker jag. Även om jag kommit tillbaka i vissa matcher, men inte direkt för att vända dem. Men idag gör vi det vi bestämmer oss för, och vi tar ju ledningen och vill fortsätta spela. Sen vet jag inte om... Och som man säger, de tidigare matcherna påverkar lite att vi är väldigt rädd om de 3 poängen vi har när vi leder då. Så det är en faktor till varför vi tappar. Ja, och sen är det som man säger, vi tappar ju bollen på väldigt känsliga ställen, och det är klart, vi visste om att de har väldigt snabba yttrar då, som har gjort en hel del mål och gärna utmanar, och det är klart, det kommer ju 2 sådana mål då tar ju de ledningen precis innan paus, och det sätter sig psykologiskt inför andra då.
Så att jag vet inte vad jag ska säga riktigt, men det tycker jag är alldeles för enkla mål. Vi sa under tv-sändningen att ni var inte tillräckligt aggressiva stundtals. Fyrbärslinjen föll ner för långt några gånger. Ni upphävde offsiden på första målet, tyckte vi. Andra målet släppte ni billigt på mittfältet. Är det en rätt analys av de två första målen? Ja, det tycker jag faktiskt. Jag vet inte riktigt vad som hände riktigt på den omställningen, men jag ser bara att Meddy är själv mot två stycken. Och det gick ju ganska fort, så jag såg inte vilka som var bakom, men så får det verkligen inte gå till. De kunde inte komma två mot en. När vi säger att vi ska prioritera vårt försvarsspel, då är vi helt fel ute. Sen andra målet, fick vi spela upp bollen på Claes. Jag vet inte om han, om det är någon som pratar med honom, om han vet om att de är i rygg, men... Ja, som sagt, de snor ju bollen där och det är klart, då är hela laget på väg framåt, så ställer de om med 4-5 spelare och så har vi 3 liksom, så att det var bara för dem att rulla bollen i silen, för de har alltid en man mer då, så gör de 2-1 och det satte sig verkligen i huvudet när vi skulle komma ut sen i andra, och det är tråkigt efter vad vi har bestämt och att vi inte håller det helhjärtat. Om vi nu ser framåt lite grann då, nu är det, får vi titta neråt i tabellen. Vi ligger 2 poäng från nedflyttningsplats. Nu har vi Oddevall den 27 juni. En oerhört viktig match. Då möter ni den här Petit Sobits brorsa, Mentor Sobits, som kanske är ännu bättre. Hur ska vi stoppa den gubben och hur ska vi stoppa Oddevall? Dels så får vi höja försvarsspelet många snabbt. Bättre rörelse och så, som jag känner om man kanske spelar enkelt, vi, även om vi vill spela via vårt mittfält, så kan vi inte låsa fast oss på det, så är det inte läge så kan vi inte slå upp den bara för att vi har sagt att vi ska göra det, utan då får vi liksom tänka lite fotboll och att vi kanske ska slå lite längre för att dra isär deras lag, för jag menar, fortsätter vi bara spela upp mitt i mitten, då kommer de bara närmare och närmare, och det är klart, det är ju väldigt lätt att försvara sig mot ett lag som spelar en ensidig fotboll då. Så vi måste ju ha fler alternativ. Ibland slår vi långt, ibland spelar vi enkelt, ibland spelar vi på mitten. Så vi måste variera oss, och det känns som att de flesta lagen vet att vi är ett spelskickligt lag, och det är klart, varierar vi oss inte så läser de ju det, och de vet ju det, så att vi är inte så svårlästa just nu, känns det som heller. Det var ju som så, du och Daniel styr ju mycket av spelet på mitten där, nästan hela matchen styr ni, och då har ju de en kille som heter Ali Mohammedian där som tog bort många av era uppspel. De hade ju scoutat det väldigt bra. Det känns som att, som du sa, enkelt spel, kanske ska slå lite längre bollar någon gång emellanåt, vara lite mer aggressiva. Ja, det är lite så jag känner. Ja, nu tänkte inte jag på honom så mycket att han läste av oss, jag tycker alla på mitten var aggressiva då. Och de gångerna vi hade rörelse och spelade enkelt, så tycker jag det funkar bra. Men sen när vi skulle börja trockla in den när det inte var läge, då klart att snor de bollarna. Jag menar, det finns ju liksom, vi får tänka oss för det är något lag som var ju superettan förra säsongen, så det är klart man kanske får spela lite enklare då, för de har ju ett visst tempo i sig då. Sen tycker jag när de spelar som bäst och vi spelar som bäst, så tycker jag det är två väldigt jämna lag. Men det känns som att sättet de gör sina mål på bevisar att de kanske är lite giftigare framåt då. Och kan vi inte hålla på och vara så passiva, för då smäller det bakåt, och det gjorde ju liksom. Nej, jag vet inte vad jag ska säga. Jag är lite besviken, för vi bestämde oss för att försvarsspel skulle vara prio 1, och jag tycker inte vi håller det, så att då faller ju allt vi har sagt. Ja, lite mer jävla namma kanske i fortsättningen. Lite mer aggressiva i våra spel. Lite mer, vad ska vi säga, backlinjen måste flytta med högre upp, och så lite mer variation i spelet. Förbi mittfältet några gånger, via mittfältet några gånger, och så göra mål på våra chanser. Framförallt, du hade också en rätt så bra chans, nicken där, som kanske borde avslutas på ett lite bättre sätt. Nu kommer vi igen, Patrik, eller vad tycker du? Ja, absolut, det måste vi. Jag menar, vi har ju mycket liksom att stå för. Jag menar, Norrby är ju känt för bra fotboll, och jag menar, vi kan inte bara lägga av. Vi har ju publik här som stöttar oss väldigt bra, och sen är det tråkigt att vi, jag vet inte,
viker ner oss på något sätt känns det ändå som, för jag tycker på träningen har vi riktiga krigare och det smäller rätt så bra, men jag tycker inte något av det där fanns idag. Och det är klart, då blir det tufft att vinna om man inte är beredd att offra det här andra spelet nu, som man kan inte köra skönlir i 90 minuter, utan ibland får man ta ett par tacklingar och slänga sig och blockera skott och nickduell. Alltså det går inte liksom att bollen ska bara vara på backen och liksom det får lite svett, blod och tårar ibland med. Ja, det var en bra analys tycker jag, Patrik. Vi får önska dig lycka till i fortsättningen, Patrik. Norrby kommer alltid igen, det vet vi. Så det är bara att vi biter ihop och nu tar vi 6 poäng mot Oddevold först och främst. Och så släget med det här hemma på Borås Arena så kan vi gå på semester sen. Lycka till, Patrik, och hälsa grabbarna att vi kommer tillbaka. Tack, det ska jag.